Hej och välkomna ska ni vara till Annikas uppväxt. Och här bor ju Annika och jag tänkte faktiskt gå in till henne. Men sen så tänkte jag lite grann och jag tänkte på att hon har ju den här önskningen att gifta sig med Liland. Och det är liksom inte så här att hon önskar sig att de blir förlovade. Hon har liksom inte önskat att de ska bli ihop eller bo ihop eller någonting. Hon önskar sig att de ska gifta sig, alltså att de ska vara gifta. Det är väldigt impulsivt. Och jag vill ju att han ska fria. Jag tänkte göra så här att jag skulle vara gullig mot han tills han friade liksom. Men det finns ju ett annat sätt och det är att jag går in och styr honom och faktiskt gör den här frierigrejen och ser om han lyckas svara ja. Det borde hon ju göra. Och jag ber om ursäkt ifall nu ni har skrivit någonting annat i kommentarerna för att jag tänkte vänta. Men jag gjorde inte det. Jag spelar ju in lite grann i förväg och nu när jag spelar in där så har den här förra videon inte blivit live ännu kan man säga. Så att jag ber om ursäkt ifall ni inte tycker att de här två ska gifta sig, men jag tycker att de här är så unga och hudlöst förälskade så de kommer göra det. Ah, förutsatt att Annika alltså svarar ja, för om inte hon gör det blir det ingenting. Då var det bara någonting hon ville i så fall. Ja just det. Liland var ju på någon form av fest med Annika igår. Men idag vaknar han på sin stenbänk och inser Annika är borta. Var är Annika? Jag är väldigt flörtig. Klockan är 6 på morgonen, vilket är väl en utmärkt tid att ringa till folk. Är det inte så? Vi kan kolla vad han vill. Han vill kyssa Annika då. Presumably. Vi skickar en flörtig text och ser vad hon säger först. Sen vill han också... Ja, han ville skicka en flörtig text. Vad bra. Då tillfredsställer vi det. Så vi ser ifall han har samlat på sig några såna här... Han vill, ja, just det. Han vill ju skaffa en hel familj. Det vill han göra. Han har bara 100 simol, eller 100 poäng så han har inte råd med ett jäkla skrutt. Nu vill han plötsligt köpa en leksak och ta en kall dusch. Ska vi inte bjuda henne på... Hur bjuder man dem på en dejt egentligen? Hur gör man? Ask on date, naturligtvis. Så, det gör vi. Vi frågar ifall inte Annika vill gå på dejt med oss. Men inte här, för här är ju... Här var det kul igår, men nu är det allting undanplockat. Ja, var ska vi gå på denna fantastiska dejt? Åh, jag vet inte. Jag tror att det finns bra ställen här. Nu är ju frågan... Ja just det, den här hade jag velat testa. Dit åker vi. Nu är frågan, behöver jag dra av pengar för Liland för att han bjuder Annika på dejt? Eller? Den andra frågan är, ska jag bara se till att han friar eller ska jag vänta tills han faktiskt får en önskan om det? Jag vet inte, vi får se vad som händer. Vi får se vad han får för önskan. Får han den så behöver jag inte fundera längre. Vi åkte passande nog till The Wedding Palace. Jag tror att det är en restaurang kanske, eventuellt. Så att vi ska käka. Oj, han var ju trött såklart. Det kan ju inte hjälpas. Vi ber om ett bord i alla fall, se var vi hamnar. Hej Annika, eller ja, först kan vi ju hälsa på Annika, hallå. Kyss henne. Passionerat. Det första du gör. Oh, isn't this beautiful? Det här är så fint. Jag ska ta kort. Ja, den här posen var väl kanske eventuellt inte lika fin. I don't know. Hon ser inte ut att vilja det där riktigt. Kolla handen. Hon bara, nej, vad gör du? Och nu gav hon bara upp. Alltså, Maxis, vad skickar ni för signaler till folk egentligen? Är det så här det ser ut när folk är förälskade? Så där kanske det ser ut, ja, i och för sig. Kan ta en bättre bild. By the way, efter att jag tryckt tab så att jag kommer in i det här läget så trycker jag på home-knappen och page up massor med gånger så att jag är säker på att jag har ända upp till taket. Så att om man får med någon bit av huset så är det inte så att man ser att huset inte är färdigbyggt eller sådär. De vill ju socialite about meal, request table, ja, socialite about date såklart, ja, jamen. Nu tar vi request table. Skicka upp han där.
Men nu börjar han ju stå här och prata med den underbara, vackra Annika. Ja, hon får vänta lite. Vi ska ju ha ett romantiskt mat först. By the way, så här är ju Faith, och tror jag. Ja, jag känner igen henne bakifrån. Och jag fixade hennes klädsel. Det var hennes festklädsel som saknade en klänning. Jag har ingen aning om vad den kan ha tagit vägen, för jag brukar inte ta ut saker ur mitt... Alltså, jag brukar inte ta ut custom content ur mitt spel, utan jag fyller ju bara på. Men klänningen har försvunnit. Okej, okay, request table är färdigt. Ja, okej. Okay. Sluta beskriv bordet och visa mig det istället. Show, don't tell, liksom. Skynda er. Det var inte så jättebra tomt där, för att det var väldigt mycket att gå fram och tillbaka. Men det var fina stolar, tycker jag. Här kan ni sitta. Annika sitter redan nere som du ser, och du kan ju sätta dig bredvid en eller så. Tack. Det är så här man sitter när det ska vara romantiskt. Romance. Be enticing. Sen så tycker jag att vi beställer någonting romantiskt. Som till exempel det här till båda oss. Vi har ju pengar så det räcker och blir över. Så att det behöver vi inte oroa oss för. Kocken tycker tydligen att vi ska ha det här till förrätt i alla fall. Så vi kan ju käka det. Se, vi kanske inte är så hungriga någon av oss. Jag vet inte. Lilan var väl lite hungrig kanske. Men han vill inte att vi ska bli så här jättemätta och bloaty. Have deep conversations with your date, vill vi ha, minsann. Är det på romance eller? Varför är det så här ibland att det inte kommer fram såna här på en gång? Ask us to be friends? No, I wouldn't think so. Deep conversation ska vi ha. 3 stycken, minsann. Fråga om man har haft en bra dag hittills. Vad är det här? Wait for order to be delivered. Ja, vi väntar. Alltså, visste inte han de här grejerna om Annika redan? Nej, han vet ingenting om henne. Han bara, aha, är du en bro? Men du är vacker. Det är tydligen allt Liland har sett om henne. Alltså, jag börjar liksom ifrågasätta honom lite grann. Eftersom han har inte tyckt att han känner henne alls. Men nu tänker han, jag tar henne på en romantisk dejt. I och för sig, det var Annika som ville gifta sig, inte Lilan. Vad vill han då? Och han vill ju ha woohoo såklart. Ja, okej. Okay. Nu på en gång. Okej. Okay. Ja. Det finns ingenstans att ha woohoo på det här stället. Det är tråkigt. Han vill också sjunga sol och karaoke och köpa leksaker. Jaha. Okej. Okay. Not sure. Kommer inte den maten snart? Alltså, jag tycker alltid att det tar så himla lång tid. Nu kommer den. Där borta. Hey. Den kom på marken. Här är vår mat, Annika. Det är gristryne i fulpizza. Vill du ha det? Det vill inte jag ha. Fyren lucky. Aha. Men hur ska vi kunna socialize om något himla mål som vi inte har fått? Flörta med henne då. När vi har en suggestiv konversation pågående här. Han vill också... Tell a dirty joke. Ja, men gör det då. Wait for order to be delivered. Jaha. Ja, de har i alla fall plockat upp efter sig. Så att det inte ligger ett gristryne i fulpizza på golvet hela kvällen. Jag undrar om det är, om jag ska döpa avsnittet till det. Jag brukar säga sånt och sen brukar jag glömma bort det tills när jag ska döpa den. Så. Men här står det att han vill sjunga en solosång. Kan vi inte försöka sjunga tillsammans istället? Den här maten, ska jag bara strunta i den? Den kommer ju aldrig. Hallå, måste kolla. Är den på gång eller? Här står de och verkar inte alls veta vad de håller på med. Kolla, hon ser glad ut i alla fall. Du bränner maten vid... Ska det verkligen ryka så här mycket när ni lagar mat? Hallå? Hon bara, ja, jag vet inte. Sofia Conrad, Lena Sundin. Alltså det här med att Annika heter Sundin. Det måste vi sluta upp med. Och det var det jag tänkte, det löser vi genom att hon gifter sig. Annars hade jag tänkt att hon skulle byta namn själv. Det kan man göra, vet ni. Ja, vi hinner ju göra mycket sånt här. Sen är det ju knepigt att man inte kan smeka någon på kinden utan att ställa sig upp.
Det vet ni hur man, att man måste göra. Ja. Hon är så kär i honom. Oj, han är ju kissnödig. Han kan ju gå på toaletten när ändå inte maten kommer. Så trött är han också. Jag vet inte, jag tycker inte det känns som det går så bra. Finns det ingen toa heller? Jag har tankat en tomt. Ja, det finns toaletter, men det finns inga dörrar. Alltså, det måste vi få fixa. Det kanske inte finns en dörr ut från köket. Det kanske är därför det går så dåligt. Jo, det har de. Man vet ju aldrig, ni vet. Doors, please. Dörren bytte. Såna, nej. Kan man glömma att sätta dörrar på toaletterna? Det, alltså, jag misstänker ju att jag har ju tankat den här tomten och den, det fanns väl någon så här custom content dörrar som då inte följde med. Nu klarar han av att gå på toaletten. Här står de gullar sig med varandra. Jag är lite förkyld så att jag ber om ursäkt för mina harklingar. Min röst typ försvinner. Oj, vad han springer. Oj, spring då. Spring. Sådär, ja. Okej. Vilken intressant toa. Jag är rädd att jag inte kan låta dig göra det, Dave. Nej, jaha. Nu är vi här. What happened? Det var lite rörigt det där, hör du. Men vi får ju beställa ny dricka eller någonting. Det här gick ju inte. Finns det en bar där uppe? Alltså, jag skiter i det. Nu springer hon. Vi fick aldrig någon mat förrän vår dejt var slut. Alltså, den här restaurangen får ju... Vad är all det här? Phil Fountain with... Fruit punch. Choklad. Vad är det här? Varför kan jag inte... Cheese. Unlock this interaction by reaching cooking skill level 4. Jaha. Men det finns en bar här uppe. Make drink for Annika. Drick. Någonting. Och så vill han... Han vill hångla med henne. Yep, coming up. Om jag hittar det. Nej. Make out. Hallå. Det här kanske gills. Så, vad fint det där blev då. Det har varit jättefint. Och sen så choklad där, ja. Det hade du i fickan. Jajamän. Ja, just det. Jag bara, vad ska han nu? Varför går det inte att spola ibland? Nu ska vi se om det räcker. Pussy puss. Det gjorde det inte. Tråkigt då. Du kanske måste ägna henne lite tid, Leland. Så att hon blir lite hångelsugen. Det kanske är det vi måste göra. Men du springer bara iväg och fixar med drickan hela tiden. Kan jag ropa på henne? Call over. Nu är hon för långt borta. Det går inte, Leland. Du får hoppas att hon liksom hittar dig ändå då. Oj. Lin kommer ju somna när som helst. Här kan vi ju sjunga en duett kanske. Men inte med Annika. Men, va? Ska du stå där och bara typ dricka den där drinken? Alltså, nej. Nu får du skärpa ihop dig. Gå och vara ledsen. Eller, gå inte vara ledsen. Gå och strunta i och göra en drink åt henne då, om det är så himla svårt. Jag gillar inte att det inte går att spola här. Hallå. Ja, alltså jag blir så här... Varje gång som hon får alla de där hjärtan runt sig så tycker jag att det är så himla gulligt. Kram och sen gör någonting bra. Så att hon är snygg igen. Hon bara, jag är lite ledsen ibland. Men jag tror vi får, alltså innan Leland faller ihop av... Så här så får han ge henne en ros. Och sen så får han minsann ta och do it. Ge henne en ros och sen fråga om hon vill gifta sig. Var tog de handlingarna vägen? De bara försvann ju. Så ibland så förstår inte jag det här spelet alls. Vad drygt det är när det ska hålla på och krunka sig. Nu säger han till henne att han älskar henne. Så. Propose nu. Titta. Finally, med en drink i handen. Alltså. Vad tror ni då? Tror ni att hon säger ja eller? Ska jag dra ut på det här? Riktigt länge. Ja, och riktigt länge blir det faktiskt för att min tid för att redigera har faktiskt tagit slut för idag. Så jag kommer att avsluta det här avsnittet nu så vi får fundera över vad Annika kommer att svara. Ända till nästa gång.
Så tills dess så får ni ha det så väldigt bra. Och vi ses nästa gång. Hej då!